Ja, varmt välkomna alla lastbils- och bussförare där ute. Det är ju snart dags att vi ska ställa om klockan igen och tänkte visa hur lätt det är att göra det på vår färdskrivare som vi har i våra fordon. Du väljer med att trycka på OK först för att komma till menyn. Här bläddrar du ner då till ange fordon. Där trycker du på OK igen och sen bläddrar du ner till lokal tid. Och sen trycker du på OK och här ändrar du då med halvtimmar upp och neråt. Och sen kräftar du bara med OK. Och går tillbaka. Lämna huvudmeny. Ja. Och då var det klart. Tack för att du tittade.